Lektion 1. Skolminnen. Jag klappar alltid ihop dem för att få bort kritdammet ur dem. Det är ett klassiskt drag. Det påminner mig om vår skoltid. Ja. Jag och mina vänner gick hem tillsammans efter lektionen. Och vi skulle prata om vad vi gjorde under dagen. Det var så roliga samtal, fyllda av skratt. Jag saknar de där sorglösa stunderna när allt kändes enkelt. Jag också. Det är trevligt att minnas våra barndomsupplevelser. Definitivt. Dessa vänskaper formade vem vi är idag. Låt oss se till att hålla dessa kontakter vid liv. Lektion 2. Positivt resor. Exakt. Låt oss behålla ett positivt tänkesätt och njuta av flygningen. Jag håller helt med. En bra attityd gör resan roligare. Ja, och att fokusera på äventyret som ligger framför oss kan vara spännande. Dessutom hjälper det att distrahera från eventuella bekymmer eller förseningar. Absolut. Jag försöker alltid tänka på de roliga upplevelserna som väntar på oss. Ja, och de nya platserna vi kommer att upptäcka tillsammans. Det är vad resor handlar om, att utforska och skapa minnen. Jag kan inte vänta på att se vad den här resan har i beredskap för oss. Jag också. Låt oss omfamna resan och njuta av varje ögonblick. Lektion 3. Snygg säkerhet. Definitivt. Vi har hjälmar i olika stilar och färger. Det är häftigt. Det är viktigt att hålla säkerheten rolig och snygg. Ja, alla vill se bra ut samtidigt som de är skyddade. Exakt. Dessutom uppmuntrar det människor att bära dem oftare. Jag håller med. Ju mer tilltalande de är, desto mer sannolikt kommer de att användas. Vi borde definitivt visa upp alla alternativ vi har. Ja, låt oss se till att alla vet att de kan hitta den perfekta passformen. Jag är glad att hjälpa alla att välja en hjälm de älskar. Tillsammans kan vi främja säkerheten samtidigt som vi håller den på modet. Lektion 4. Extremt väder. Det är en av de största städerna i världen, med temperaturer som når minus 40 grader Celsius. Det är otroligt. Jag kan inte föreställa mig att leva under så extrema förhållanden. Ja, det krävs en speciell sorts motståndskraft för att trivas i det klimatet. Absolut. Människor måste vara väl förberedda på kylan. De måste definitivt lägga upp och hålla sig varma. Jag beundrar dem som kan hantera så hårda vintrar. Ja, det visar deras styrka och anpassningsförmåga. Jag undrar vilka aktiviteter de tycker om under vintermånaderna. Det måste bli intressant att se hur kulturen anpassar sig till kylan. Lektion 5. Gömda ädelstenar. Definitivt. Jag tror att det finns ännu fler dolda pärlor som väntar på att bli utforskade. Jag håller med. Det är något spännande med att upptäcka nya platser. Ja, varje hörn av världen har sina egna unika skatter. Exakt. Det är som att hitta små bitar av historia och kultur. Jag älskar att leta efter de mindre kända platserna när vi reser. Jag också. De har ofta de mest autentiska upplevelserna.
Låt oss göra en lista över platser vi vill besöka härnäst. Bra idé. Jag kan inte vänta med att upptäcka fler dolda pärlor tillsammans. Ja, att utforska är alltid bättre med en följeslagare. Lektion 6. Utforskning av öar. Hur bestämde du dig för att besöka just den ön? Jag ville utforska någonstans utanför allfartsvägarna. Det låter äventyrligt. Vad hoppades du hitta där? Jag letade efter unika landskap och lokal kultur. Det är de bästa anledningarna att välja resmål. Ja, jag älskar att fördjupa mig i nya upplevelser. Jag kan inte vänta på att få höra allt om dina äventyr där. Definitivt. Det är spännande att dela berättelser från mina resor. Låt oss planera vår egen resa till en ö en dag. Lektion 7. Forntida visdom. Denna idén gjordes först känd av en forntida grekisk vetenskapsman, Ptolemaios, som Det är fascinerande. Han gjorde betydande bidrag till astronomi. ja, hans arbete lade grunden för många moderna teorier. Jag älskar hur gammal kunskap fortfarande påverkar oss idag. Absolut. Det visar vikten av att lära av historien. Ja, och hur idéer kan utvecklas över tiden. Jag tycker att det är inspirerande att koppla samman tidigare upptäckter med nuvarande förståelse. Definitivt. Det uppmuntrar oss att fortsätta utforska och ifrågasätta. Låt oss dyka djupare in i hans teorier. De är verkligen spännande. Lektion 8. Bekvämlighet sent på kvällen. Rumsservice är verkligen bekvämt för sena nätter. Det är förståeligt, särskilt när du inte känner för att gå ut. Exakt. Det är trevligt att få maten levererad direkt till ditt rum. Tycker du dock att priserna är värda bekvämligheten? Ibland kan de vara lite höga, men det sparar tid och ansträngning. Sann. Efter en lång dag är det skönt att koppla av utan att behöva oroa sig för middagen. Jag håller med. Dessutom känns det som lite lyx att njuta av. Ja, det förbättrar verkligen den totala upplevelsen av att bo på ett hotell. Säkert. Jag tycker att det är värt det då och då. Lektion 9. Uppdateringar av flygmeddelanden. Hörde du flygmeddelandet? Några ändringar i vår port. Det fattade jag inte. Jag hoppas att det inte blir några ändringar i sista minuten. Samma här. Det kan vara så stressigt när grindar ändras oväntat. Ja, speciellt när du redan har bråttom för att hinna med ett flyg. Jag vet. Det är viktigt att vara uppmärksam på eventuella uppdateringar. Definitivt. Låt oss hålla ett öga på monitorerna för säkerhets skull. Bra idé. Jag vill helst inte missa någon viktig information. Håller med. Vi bör också lyssna noga efter boardingsamtal. Ja, låt oss se till att vi är redo när det är dags att gå ombord. Lektion 10. Att välja transport. Det funkar för mig. Vilka transportmedel ska vi använda? Jag tror att det skulle vara ett bra alternativ att ta tåget. Det låter bekvämt och effektivt.
Dessutom är det oftast mer avkopplande. Exakt. Tåg erbjuder ett bekvämt sätt att njuta av landskapet. Ja. Jag älskar att se landskapet förändras när vi reser. Det är ett bra sätt att uppleva resan, inte bara destinationen. Jag håller med. Ska vi kolla tågtidtabellerna tillsammans? Ja, låt oss se till att vi väljer den bästa tiden att resa på. Perfekt. Jag är redan exalterad över denna resa. Lektion 11. Personlig touch i foton. Jag älskar den personliga touch du lagt till bilderna. Jag är glad att du gillade dem. Det är trevligt att fånga speciella ögonblick. Ja, de där små detaljerna gör verkligen bilderna levande. Jag försöker alltid ta med element som speglar våra erfarenheter. Det är det som gör dem så minnesvärda. Varje bild berättar en historia. Exakt. Det är som att bevara våra minnen på ett vackert sätt. Jag uppskattar hur mycket ansträngning du lägger på dem. Tack. Jag älskar att dela dessa stunder med dig. Låt oss ta fler bilder på vårt nästa äventyr tillsammans. Lektion 12. Läkarbesök. Jag hade ont i halsen och feber förra veckan. Nej då. Det låter obehagligt. Gick du till doktorn? Ja, min mamma tog mig till doktorn när vi kom dit. Det var en bra idé. Det är alltid bäst att bli utcheckad. Jag håller med. Läkaren var verkligen hjälpsam och gav mig lite medicin. Jag är glad att höra det. Hjälpte det dig att må bättre? Ja, tack och lov. Jag började återhämta mig ganska snabbt efter det. Det är fantastiska nyheter. Se till att ta hand om dig själv. Jag ska. Jag lärde mig vikten av att lyssna på min kropp. Lektion 13. Miljömedvetenhet. Människor blir mer medvetna om sin miljöpåverkan. Ja, det är uppmuntrande att se fler individer vidta åtgärder. Har du sett det växande intresset för hållbara metoder? Absolut. Fler människor anammar miljövänliga vanor i dessa dagar. Det är en positiv trend. Varje liten ansträngning hjälper vår planet. Jag håller med. Enkla förändringar kan göra stor skillnad över tid. Ja, som att minska plastanvändningen och återvinna mer ansvarsfullt. Exakt. Det är inspirerande att se samhällen gå samman för denna sak. Låt oss fortsätta att stödja dessa ansträngningar i vårt dagliga liv. Lektion 14. Amerikanska värderingar. Amerikas tro på frihet och demokrati har format dess historia. Det är sant. Det har varit en betydande del av den nationella identiteten. Ja, under stora delar av förra seklet testades dessa värden. Absolut. Många rörelser har uppstått för att upprätthålla dessa principer. Det är fascinerande att se hur dessa ideal fortsätter att utvecklas. Ja, och de inspirerar människor runt om i världen att kämpa för sina rättigheter. Jag älskar att diskutera historiska händelser som speglar dessa kamper.
Jag också. Att förstå vårt förflutna hjälper oss att uppskatta våra friheter idag. Låt oss läsa mer om detta ämne tillsammans. Det är så viktigt. Lektion 15. Matinköp. Vad sägs om dessa äpplen? De är rimligt prissatta. Perfekt val. Färsk frukt är alltid ett bra köp. Ja, och de är perfekta för mellanmål eller att lägga till måltider. Exakt. Dessutom är de hälsosamma och läckra. Jag älskar att de också är mångsidiga. Vi kan använda dem i så många recept. Absolut. Okej, maten klar. Vad mer ska vi ta? Låt oss se till att vi har tillräckligt med snacks för vår resa. Bra idé. Det är alltid trevligt att ha godsaker till hands när man reser. Ja, och vi kan inte glömma drinkar på vägen. Lektion 16. Resin Essentials. Har du packat för resan än? Inte än. Jag funderar fortfarande på vad jag ska ta med. Det är förståeligt. Det kan vara svårt att komma ihåg allt. Ja, jag vill se till att jag inte glömmer något viktigt. Vad sägs om att vi gör en checklista tillsammans? Det låter som en bra idé. Det kommer att hjälpa oss att hålla ordning. Definitivt. Jag ska skriva ner det viktigaste vi behöver för resan. Perfekt. Låt oss se till att vi inkluderar både kläder och toalettartiklar. Ja, och vi bör överväga alla speciella föremål för planerade aktiviteter. Lektion 17. Mississippifloden. Mississippifloden börjar i kullarna i norra Minnesota. Det är fascinerande. Det är en så viktig vattenväg i Amerika. Ja, det flyter söderut och passerar genom så många stater. Exakt. Det är fantastiskt hur det förbinder olika regioner i landet. Jag älskar hur det har spelat en viktig roll i historia och handel. Ja, det har varit viktigt för handel och transport i århundraden. Att utforska dess historia kan ge insikt i USAs utveckling. Jag skulle älska att lära mig mer om flodens inverkan över tid. Bra idé. Låt oss forska om dess historia tillsammans. Det kommer att bli kul. Lektion 18. Rättssystem. En annan viktig egenskap hos rättssystemen i de flesta engelsktalande länder är att anklagade individer har rättigheter. Ja, det är avgörande att alla behandlas rättvist under hela rättsprocessen. Exakt. Presumtionen av oskuld tills motsatsen bevisats är en grundläggande princip. Det är det verkligen. Detta säkerställer att människor inte blir orättvist straffade före en rättegång. Rätt. Det upprätthåller också integriteten hos själva rättssystemet. Jag uppskattar hur dessa rättigheter bidrar till att upprätthålla allmänhetens förtroende för brottsbekämpning. Ja, och de skyddar individer från potentiellt maktmissbruk. Absolut. Det är viktigt för ett rättvist samhälle att ha dessa skyddsåtgärder på plats. Jag är glad att vi inser vikten av dessa rättigheter i våra diskussioner. Lektion 19. Hjälpa hemma. Jag hjälper min mamma att diska efter kvällsmaten de flesta kvällar. Det är jättebra.
Det är trevligt att dela på hushållsansvaret. Ja, jag tror att det är viktigt att bidra hemma. Absolut. Den lär ut ansvar och lagarbete inom familjen. Efter det brukar jag göra mina läxor för att avsluta min dag. Det låter som en bra rutin. Att balansera sysslor och studier är viktigt. Ja, det håller mig organiserad och hjälper mig att hålla mig på rätt spår. Jag beundrar ditt engagemang. Det är viktigt att ha en god arbetsmoral. Tack. Jag tror att det förbereder mig för framtida ansvar också. Lektion 20. Att förbättra processer. Det skulle kunna påskynda processen avsevärt. Jag håller helt med. Det är viktigt att effektivisera vårt arbetsflöde. Ja, om vi implementerar dessa förändringar kan vi bli mer effektiva. Låt oss diskutera det på nästa möte för att samla in mer input. Bra idé. Jag vill se till att alla är med på justeringarna. Absolut. Samarbete kan leda till ännu bättre lösningar. Jag ser fram emot att höra allas tankar om detta. Jag också. Det ska bli intressant att se vilka idéer de kommer med. Låt oss förbereda några anteckningar så att vi kan presentera våra förslag tydligt. Lektion 21. Kontraktsrevisioner. Jag håller helt med. Vi måste ta itu med dessa farhågor. Ja, det är viktigt att alla känner sig bekväma med avtalet. Låt oss revidera kontraktet för att klargöra dessa punkter för alla inblandade. Det låter som en klok plan. Transparens är nyckeln i alla avtal. Exakt. Vi vill undvika missförstånd i framtiden. Rätt. Tydlig kommunikation kommer att stärka vårt samarbete. Jag utarbetar ändringarna och vi kan granska dem tillsammans. Perfekt. Jag uppskattar din proaktiva inställning till detta. Tack. Jag tror att det kommer att leda till ett starkare partnerskap. Lektion 22. Helgplaner. Hej, har du tänkt på våra helgplaner? Ja, jag funderar på att åka på en miniresa. Det låter spännande. Har du en specifik destination i åtanke? Jag överväger en närliggande strand. Det är perfekt för en kort resa. Bra val. Stranden är alltid uppfriskande och avkopplande. Ja, jag kan inte vänta med att njuta av solen och njuta av vågorna. Låt oss planera några roliga aktiviteter medan vi är där. Absolut. Ett litet äventyr kommer att göra det ännu bättre. Jag ser fram emot det. Det blir ett trevligt avbrott från vår rutin. Lektion 23. Första flygspänningen. Med henne var Tanja väldigt exalterad inför resan. Det är underbart. Det är alltid spännande att resa till något nytt. Ja, speciellt eftersom ingen av dem hade varit på ett flygplan tidigare. Jag minns min första flygning. Det var en sådan minnesvärd upplevelse. Exakt. Förväntan på start är något speciellt. Jag slår vad om att de kommer att njuta av utsikten från ovan också. Ja, att se världen från himlen är hisnande.
Jag är exalterad för dem. De kommer att ha historier att berätta i flera år. Absolut. Resor skapar bestående minnen och nya perspektiv. Lektion 24. Försäljningspriser. Hur mycket kostade det? De var till rea för $50, vilket är en bra affär. Det är imponerande. Jag älskar att hitta sådana fynd. Ja, det gör att shopping känns givande när du sparar pengar. Definitivt. Jag håller alltid utkik efter försäljning när jag kan. Jag också. Det är ett smart sätt att hantera ekonomin samtidigt som du får det du vill ha. Jag är glad att vi båda är på samma sida när det gäller budgetering. Absolut. Det hjälper oss att få ut det mesta av våra shoppingupplevelser. Låt oss fortsätta leta efter fler bra erbjudanden tillsammans. Lektion 25. Lagliga rättigheter. Jag förstår inte varför vissa tänker annorlunda. Vi skulle hellre ha lagar skrivna av beskyddarna i denna stora stad. Exakt. Det är viktigt att ha ett rättssystem som speglar våra värderingar. Ja, lokal input kan leda till mer relevanta och effektiva lagar. Det är avgörande för samhället att känna sig representerade i juridiska frågor. Absolut. Alla borde ha en röst i att utforma de lagar som styr dem. Jag tror att det uppmuntrar förtroendet för rättssystemet. Exakt. En stark koppling mellan samhället och dess lagar är avgörande. Låt oss fortsätta diskutera hur vi ska förespråka dessa förändringar. Lektion 26. Syn och justeringar. Absolut. Vi kan inte tappa vår vision ur sikte när vi gör justeringar. Ja, det är viktigt att hålla fokus på våra långsiktiga mål. Exakt. Förändringar bör förbättra vårt övergripande uppdrag, inte distrahera från det. Jag håller helt med. Det handlar om att hitta rätt balans. Rätt. Flexibilitet är viktigt, men det är också att förbli trogen våra kärnvärden. Låt oss ha det i åtanke när vi navigerar genom dessa förändringar. Ja, jag är övertygad om att vi kan göra båda på ett effektivt sätt. Absolut. Vår vision kommer att vägleda oss genom alla justeringar vi behöver göra. Tillsammans kan vi säkerställa att våra mål förblir uppnåeliga. Lektion 27. Stadsinsikter. Städer inom dessa regioner är fascinerande och mångsidiga. Ja, platser som Bangkok och Ho Chi Minh City har rika kulturer. Jag älskar hur varje stad har sin egen unika karaktär och historia. Exakt. Blandningen av tradition och modernitet är fängslande. Ja, och matscenen i de städerna är otrolig. Absolut. Gatumat där är ett måste prova för alla besökare. Jag kan inte vänta med att utforska dessa livliga lokala marknader. Inte jag heller. Det blir ett äventyr fyllt av nya smaker och upplevelser. Låt oss planera en resa för att upptäcka allt som dessa städer har att erbjuda. Lektion 28. Skapa ditt utrymme. Exakt. Det handlar om att skapa ett utrymme som speglar ditt nuvarande jag och dina behov. Jag håller helt med. Vår omgivning ska inspirera och stödja oss.
Ja, när ett utrymme känns personligt kan det förbättra vårt välbefinnande. Absolut. Jag älskar tanken på att införliva element som representerar vem vi är. Det gör stor skillnad i hur vi mår i den miljön. Jag tror att det också kan motivera oss att bli mer produktiva och kreativa. Ja, att ha ett utrymme som resonerar med oss kan väcka inspiration. Låt oss brainstorma hur vi kan anpassa våra utrymmen ännu mer. Bra idé. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta på tillsammans. Lektion 29. Naturliga källor. Visste du att om ytberget är mjukt eller poröst kan varmt vatten bubbla upp som en källa? Det är riktigt intressant. Jag har alltid varit fascinerad av naturliga källor. Ja, de kan skapa vackra landskap och unika ekosystem. Absolut. Sättet vattnet rinner på kan vara fascinerande. Jag älskar hur de ofta lockar vilda djur och växter som trivs under de förhållanden. Ja, det är som en gömd skatt i naturen som väntar på att bli upptäckt. Exakt. Att utforska dessa områden kan vara en så givande upplevelse. Jag håller med. Låt oss planera en resa för att besöka en naturlig källa någon gång. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att se en på nära håll. Lektion 30. Online shoppingtrender. Har du märkt den ökande populariteten för online-shopping på sistone? Definitivt. Allt fler väljer att handla hemifrån. Det är bekvämt, särskilt med späckade scheman och de olika alternativ som finns. Ja, och möjligheten att enkelt jämföra priser är en stor fördel. Jag håller med. Det är spännande att hitta erbjudanden utan att behöva lämna huset. Dessutom hjälper online-recensioner oss att göra välgrundade val innan vi köper. Exakt. Det har förändrat hur vi handlar på så många sätt. Jag undrar hur traditionella butiker kommer att anpassa sig till denna trend. Det är en bra fråga. De måste förnya sig för att förbli konkurrenskraftiga. Lektion 31. Drömmar och arbete. Det är sant. Vår historia har byggts på sådana drömmar och ansträngningar. Ja, och genom våra drömmar banar vi vägen för framtida generationer. Absolut. Det hårda arbetet och ambitionerna från de före oss inspirerar oss. Jag älskar hur drömmar kan forma samhällen och driva framsteg. Ja, varje prestation är ett bevis på uthållighet och vision. Det är viktigt att hedra de som har kämpat för sina drömmar. Jag håller med. Deras berättelser motiverar oss att sträva efter våra egna mål. Låt oss fortsätta drömma stort och jobba hårt i våra egna liv. Ja, tillsammans kan vi påverka. Lektion 32. Stranddagsplaner. Hej, hur är vädret idag? Det är soligt och varmt, perfekt för en stranddag. Det låter fantastiskt. Jag har sett fram emot lite kul i solen. Samma här. Det finns inget som att koppla av vid havet. Absolut. Jag kan inte vänta med att känna sanden mellan tårna. Ja, och vi kanske kan ta med några spel att spela på stranden. Bra idé.
Det kommer att göra dagen ännu roligare. Låt oss också packa en picknick. Strandmat smakar alltid bättre. Håller med. Det kommer att bli en fantastisk dag. Lektion 33. Viktigt med marknadsundersökningar. Vad tycker du om marknadsundersökningar? Jag tror att det är avgörande för att förstå kundernas behov och preferenser. Absolut. Det hjälper företag att skräddarsy sina produkter effektivt. Ja, och det kan ge insikter om nya trender på marknaden. Exakt. Företag som investerar i forskning har ofta en konkurrensfördel. Jag håller med. Det formar deras strategier och förbättrar kundnöjdheten. Dessutom hjälper det att identifiera potentiella utmaningar tidigt. Ja, proaktiva åtgärder kan göra stor skillnad i framgång. Låt oss utforska mer om effektiva marknadsundersökningsmetoder. Lektion 34. Intervjureflektioner. Stor. Så hur känner du dig totalt sett inför intervjun? Jag mår ganska bra av det faktiskt. Jag tycker att jag svarade bra på de flesta frågorna. Det är fantastiskt. Självförtroende kan göra stor skillnad i intervjuer. Ja, och jag försökte vara avslappnad, vilket hjälpte mig att tänka klart. Det är ett smart tillvägagångssätt. Kände du dig förberedd på de typer av frågor de ställde? Mestadels. Jag hade tränat på några vanliga frågor innan. Det är en bra strategi. Det hjälper alltid att vara redo för vad som helst. Exakt. Nu är det bara att vänta på deras svar. Jag är säker på att du kommer att få höra goda nyheter snart. Lektion 35. Busscheman. De brukar komma var 15:e minut under dagen. Perfekt. Finns det ett busschema vi kan kolla? Ja, det finns en digital display som visar nästa ankomst. Det är bekvämt. Det gör det lättare att planera vår resa. Säkert. Att känna till schemat hjälper oss att undvika långa väntetider. Exakt. Jag föredrar att komma i tid och inte missa bussen. Samma här. Låt oss hålla ett öga på det medan vi väntar. Ja, och vi kan planera våra nästa steg baserat på ankomsttiderna. Låter som en plan. Jag är exalterad över att utforska staden. Lektion 36. Ljusframställning. Har du någonsin testat att göra ljus hemma? Nej, men det låter intressant. Hur ser processen ut? Det är faktiskt ganska kul. Du får välja dina dofter och färger. Det låter kreativt. Jag älskar tanken på att anpassa ljus. Ja, och det är ett bra sätt att göra unika presenter till vänner och familj. Jag kan se det. Handgjorda ljus måste kännas speciella att ta emot. Det gör de verkligen. Dessutom är hela processen avkopplande och njutbar. Jag skulle gärna prova det någon gång. Det låter som ett perfekt helgprojekt. Definitivt. Låt oss snart planera ett möte för att göra ljus tillsammans.